Hej hej, välkomna till min kanal på YouTube. Här ser ni Nova som ligger emellan kuddarna. Jag använder min telefon för att lysa på den. Om jag stänger av den kan man knappt se hon. Men nu har min YouTube-kanal 150 subscribers. Och det är faktiskt jättemycket. Jag tror bara några månader sedan hade jag 100 faktiskt. Jag måste titta på den där videon jag laddade upp då. Men om ni vill att jag ska göra någon video så kan ni säga det. Jag tror jag snart kommer tillbaks till typ var ungefär jag har haft faktiskt. Jag sa ju att jag hade en förkylning. Det kanske var lite mer än en förkylning. Det kanske var grejen, men som finns nu. Fast det då var jag borta från skolan i typ en vecka. Och nu är tiden helt förstörd. Så egentligen skulle jag ha varit vid min pappa den här veckan, tror jag. Så det kanske kommer radiovideos. Och jag har faktiskt börjat bli jätteintresserad i radioapparater. För de är enklare att samla på en tv-apparater. Och ni kanske kan se varför. Det här är en jätteliten tv. Och den är typ enorm ändå. Om man tittar min hand. De här knapparna är inte så stora. Den här är större knappar. Men den här kan jag faktiskt bära själv. Fast det är faktiskt det är ganska coolt att jag är 150, nu ska jag komma till 200. Om vi kan få 200 innan typ, om vi får 200 innan 2022, eller faktiskt det kommer nog inte gå. Det är faktiskt nu jag upptäckte att det är bara typ mindre än en månad nu, så hur många är nu, 150, om vi får 165, eller faktiskt 170 subscribers in typ antingen på nyårsdagen eller innan nyårsdagen, då vad ska jag göra då? Här kan jag se kycklingen. Då, om jag hittar någon dyr radio på Tradera som jag har råd med, om jag får typ, eller faktiskt på jul tror jag, ifall jag har 170, då kommer jag köpa en radio från Tradera kanske, ifall det finns några där. För jag önskar mig bara pengar, annars är det enda jag önskar mig radioapparater eller tv-apparater. Men det är min pappa sa att jag bara kunde få pengar så kunde jag köpa dem själv. För det var lite svårt. Men jag kommer nog göra det på jul. Annars vet jag inte riktigt vad jag ska få. Men jag tittade på några videos och då var det typ jättemånga radioapparater och tv-apparater i någon utställning. Och jag vill faktiskt göra det i mitt rum sen i andra huset med alla radioapparater. Men jag tror jag kommer att den radion jag har här tror jag kommer att ta dit och sen ta hit den när det är jul. Men så det kommer nog komma en video på det om jag gör det. Men om vi flyttar till min mamma och morfars hus eller ett hus som är typ jättestort, då faktiskt då kanske det måste, om det är 4 rum i huset, om vi ska flytta till ett rum, det är hus med 4 rum, då kommer jag nog ha ett rum som ett museum, för då kan jag ha allt det här, alla tv-apparater och radioapparater. Men om ni vill att jag ska typ, faktiskt om jag får 200 subscribers innan 2022, som jag tror är nästan omöjligt, då kommer jag försöka fixa en av mina radioapparater. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Jag får, för man måste typ ha
man byter ut alla capacitors, så då måste jag hitta capacitors. Men jag kanske kan ta dem från typ någon random kretskort jag har, om det är samma sort. Men annars vet jag inte riktigt vad annat jag kan göra. När det är jul, ni får skriva i kommentarerna vad ni tycker att jag ska göra på jul. Men det kommer vara allt för den här videon, hej då.